montering av snörasskydd på tegeltak. Kika. Passningen, takfästet, kroken eller infästningen, dra fast. Hård med 16 nycklar. Byta verktyg, 16 nyckel till 8. Och se till att den ligger ut med pannan. Där man vill ha den, så att det ligger slätt och fint här. Ja, sen är det nog bara att skruva 10 stycken skruv. Med en hand, lättarbetat. Ja, ni fattar. 10 stycken rostfria skruvar. Tillbaks med pannan. Färdigt. Tack och hej.